Fluffy Go Walkies, hon är mysig och hon är kelig. Hon älskar promenader. Se hur hon skuttar fram och skäller en liten sång. Fluffy Go Walkies, ta en valp. Ta två eller tre. Nu vill hon ut igen med sin allra bästa vän. Det här blir skoj, kom med för att se. Fluffy Go Walkies.